Goodie. Vad händer då, man? Ja, nu var det så att den kom upp den jäveln över 150 centimeter. Äntligen. Då har Robban en 150-plussare vid hyllan. Du, den kan vara. Ja, det kan vara. Alltså vad? Det här är ju så jävla skada. Snyggt, Togge. Vilken jävla rusning. 162 boys! Ja, så den här är stor på riktigt. Kom igen! Den är stor, Roga. Kom igen, Roger, kom igen. Den är fin! Ja då! Yes! Rättvis! Vad händer, boys? Landade vi inte precis här? Jo. Det ska bra 5 minuter det där. Ja, fy fan. Vad smällde på.